Hallå där Elisabeth. Hej på dig. Hejsan, hejsan. Hur står det till med dig? Jo, men det är bara bra. Hej Jesper. Hej Jeppe. Heja Djurgården. Oj, här är SM-guld. Firar du SM-guldet fortfarande eller? Ja, jag var nere i Norrköping. Men vad härligt. Vad gör du annars då när du inte tittar på Djurgården? Jag är pensionär. Är du på jobbet eller? Ja, jag är på jobbet nu. Jag är förskollärare, men barnen sover nu så det är lugnt. Hur kom det sig att du började köpa lotter i Postkodlotteriet då? Det var väl av en bara tillfällighet så att säga. Det... Jag har varit med i många, många år. Jag tänkte att det är en chans att vinna lite och, sen, och det är en god gärning. Det går ju till mycket bra saker. Du har vunnit 47 620 kronor. Nej, du skojar. Här skojar vi inte. Åh, fantastiskt. Tack så mycket, Jeppe. Precis vad som behövs så här års. Är det Ockelbo som har vunnit eller är det bara speciellt på min lott? Nej, exakt. Det är Ockelbo som har vunnit. Ni är 14 stycken i din postkod som delar på 1 000 000 kronor. Okej, vad bra. Du har vunnit 95 240 kronor. Nej, sluta. Nej, nej jag slutar inte. Nej, 90... ja, det trodde jag inte. Känns det bra eller? Ja, det känns jättebra. Nu börjar jag nästan gråta. Men vad härligt. Stort, stort grattis. Och vet du vad? Alltså, du har ju haft tur redan nu. Då. Men i januari så har vi vår största grannyra någonsin. Så får verkligen hoppas att turen håller i sig då också då. Ja, då får man verkligen hoppas. Ta chansen på postkodlotteriet.se.